Tjena Marcus Nyman, vi har Danne med oss idag. Och vi har precis startat en hardcore-värld. Alltså det var en sekund sedan den världen startade. Och vi måste hitta varandra först. Ja. För det verkar som att man startade lite fel från varandra. Ja, man startar lite olika verkar som. Så du ser ut att starta på kullen här, så jag gissar på att du är här uppe. Ja, jag tror där är du. Det var inte långt, det var fanns en 15 meter bara. Ja, där är du. Okej. Okay. Hej. Hej, hej. Tjena. Och jag är Steve för dig. Ja. Men du har en söt kappa på dig i alla fall. Ja, jo, exakt. Här, kolla. Off står det bara. Det är bara Optifine. Okej, okay, så vi måste jobba. Vi måste jobba. Solen går. Kör. Okej, okay, jag tar de här träden. Det är min typ av träd. Gör det. Exakt, de är okay. Unika. Vi borde också ta och säga att jag kan se Dannes skärm och Danne kan snika över till min skärm. Vi sitter i samma rum just nu. Absolut. Så vi kommer inte ta liksom... det är helt enkelt lagligt att se varandras skärmar. Oh ja. Vissa kanske kör så här att man får inte se varandras skärmar typ, och att man måste göra det. Nej, fast vi samarbetar ju nu, så nu är det ju, vi behöver inte. Exakt. Ja. Kolla, jag blev för dig. Fan jävlar. Taking you out of shit. Jag hugger med träden där, jävel. Ja, men du gör det för hand. Jag har plockat fram ett litet. Ja, men det är bra. Ett litet redskap här till oss. Ett litet redskap. Ja. Och jäkla. Ja, okej. Okay. Har du pickaxe? Ja, fast jag gjorde bara en. Men jag tänkte att då kan du hugga stenen så gör jag någonting annat. Ja, jag hugger sten. Jag hittar kol direkt där också. Gött. Klockrent läge. Fan, då gör jag ett träsvärd. Jag har aldrig gjort det i hela mitt liv. Och så ska jag döda kyckling. Träsvärd är... Ja, man dödar på ett slag med svärd på kycklingen. Ja. Även träsvärd. Om du hoppar och krittar då. Aha. Okej, okay, så alla kycklingar är ledsna nu. Blir du inte glada när du slaktar dem istället? Nej, eller jag tror inte det. Det är så här onda hjärtan åker ut ur dem. Det är så skäl liksom. Ledsna hjärtan. Ledsna. Ensamma hjärtan. Det vi också kanske borde säga är att för er som inte vet vad en hardcore-värld är. Jag fick faktiskt idén av att göra en sån här grej av Danne som på sin kanal har precis börjat en hardcore-värld singleplayer. Den är mycket mer ensam än den här. Mycket mer singleplayer. mycket mer singleplayer. Mycket mer singleplayer. Ja, men det som det går ut på i princip är att dör du en gång, då är du ute. Helt enkelt. Och vi har också tänkt så här att eftersom vi kör multiplayer så en av oss måste dö för att båda ska dö. Så båda måste hålla sig väldigt i skinnet. För dör en, då dör båda. Dör en, då är det slut. Då är det också godnatt. Exakt. Finito. Så har du sten nu? Ja, alltså... Ja, du kan... Jag kan då gräva själv annars. Nej. Okej, jag kan komma upp. Hur många stenar behöver du? Jag behöver till en ugn. Och du hade kol också va? Ja, lite grann. Här kvar. Perfekt, för att jag har kyckling så vi kan göra mat. Det finns mer där nere. Jag har inte hunnit skaffa så mycket än. Du har, okay. Och sen där har du det och... Det var allt du behöver va? Perfekt, ja. Ja, bra. Vi ser. Jag fortsätter nu. Jag hade liksom huggit kol med trä... Det var inte det bästa genomtänkta beslutet gjort. Men man lär sig sina misstag. Definitivt. Mm, okej, jag är på G här nere nu. Då gör jag ett trä... Nej, det är inte svärd. Jag gör en yxa, fan. Yxa? Yes. Och jag ska också göra en pickaxe av sten. Du som är på ytan, hur står solen? Hur står solen? Den måste stå mitt på ekvatorn. Den är snart i mitten. Om någon minut är den i mitten. Ja, jag tänkte på det. Minecraft förutsätter ju liksom att man alltid är på ekvatorn. Ja, det blir så. Kommer jag på nu. Jättesmart. Getting wood före mig, din jäkla. Men det, hur kan jag få... Jag har huggit hur mycket trä som jag vet inte, alltså det var... Ibland har jag det hänt med att typ en timme in i spelet så bara eller open inventory. Satan ja. En timme in i spelet open inventory. Det är så klart alltid utan öppna inventory. Tre månader i sin PvP så här, karriär. Bara, time to strike. Du skapar nyss ett svärd. En sak vi kanske borde nämna är kanske våra mål. Vi har ett mål. Vi har ett... Vi har faktiskt ett mål. Så att målet med Minecraft generellt brukar oftast vara att man ska döda draken. Men... Det är ganska extremt. Ja, det är otroligt farligt att göra det i hardcore. Exakt, så vi hade tänkt att skapa det i målstället. Och det målet kommer vara att vi ska klä en häst i diamant armor. Vi behöver inte kunna rida på hästen, men vi måste klä den i diamant armor. Så vi helt enkelt behöver en diamant häst armor. Och den går inte crafta, den går bara hitta. Så vi måste hitta den i antingen nether eller i dungeons.
Och båda de grejerna är ganska farliga. Så att söka i dungeons är väldigt, väldigt svårt, eftersom det är helt random om du hittar den eller inte. Och i Nether är det väldigt farligt istället. Så att jag skulle sagt att de är ganska lika i svårighetsgrad faktiskt. Ja. Den ena är dock lite mer safe, alltså fast det ena är ju det andra i det här fallet. Ja, exakt. Och Blazes, alltså, om man ska ge sig in i Nether. Ja. Där finns det, där kan det uppstå små problem. Väldigt mycket små problem. Ja. Nu väldigt ska vi många se. Små problem som blir ett stort problem. Hade du mer trä eller sten? Ja, 40 stycken faktiskt. Spring tillbaka. Okay, här. Jag behöver bara lite. Okej, du kan få 20. Du halverar alltid resurserna. Det är bra. Okej, hur vill du bo? Hur vill du... För mig kvittar det faktiskt, så länge det är hur snyggt som helst. Ja. Man ska sikta högt, även i svåra tider som det här. Ja, exakt. Okej, så jag tycker att vi borde börja satsa på att kanske skaffa ett hem nu. Absolut. Vilket material? Ska det vara hus eller ska det vara en liten jordkällare med en liten vedbrasa? En jordkällare är väl helt okej. Nej, men det rättaste är väl bara att bygga en grotta eller ett hål. Ja, till och med, alltså, jo, absolut. För träd brinner ner jävligt lätt. Yes. Och där kan det också uppstå problem. Shit. Ja, matproblem. Ja, du. Mat här. Alltså, jag är inte på svältfronten än. Nej, men det är lika bra att ha. Frågan om vi inte ska ta lite seeds här. Ja, det borde vi göra. Behöver inte vara så många, bara några stycken så man får en grund. Ah. Sen kommer det växa på sig rejält, alltså. Det är jävligt bra. Vi får se till, man brukar alltid hitta en sån här klunga med kossor som man kan låsa in. Man kan mura in dem för framtidsslakt och så vidare. Framtidsslakt. Okej, okay. Ska vi se. Vilket håll är nog bäst att gå? Det är nog inte bäst att gå ut i vattnet, va? Så vi kör oss mer inland. Mer inlandsis? Ja. Förresten, har du tagit en del saplings och så vidare? Yes, jag har 5 saplings. Ja, jag har 7 stycken. Ja, men då så. Då har vi 12 så jag har 3 seeds. Också. Ja. Så det är lugnt, det är lugnt. Okej, men vi beger oss in här. Snacka om bra skog. Ja, det är cool skog. Ja. Och en jävla hörna också. Ska jag slå en hörna? Ta en hörna. En till hörna. Oj, träsverk kan jag lika kanske. Fick en fel hörna. Ja, just det. Får komma ihåg att inte slå direkt. Ja, jag vet. Jag har vant mig vid det där nu. Jag har typ vant mig. Jag har vant mig ibland. Ibland får jag panik och kör något. Men... Ja. Ett ägg. Är det till ägg? Vi kan ju en tårta där nu. Ja. Vet du? Jag har 2 råkycklingar och ett ägg. Det kan man inte göra mycket av dock. Det är så här hardcore mood liksom. Och vi bara bakar tårta. Ja. Okay. Ja, men varför? Kafferep. Klockan. Vi måste hitta en djungel så kan jag kaffe och bönor och grejer. Ja, just det finns ju. Ja. Nej, cocoa beans är ju det. Ja, det är sant. Och boy kan vi göra. Och boy kan... Här har vi ett enormt hav, alltså. Ja, jävlar. Och ännu mer kycklingar. Vi har mat för natten. Ja, vi har... Fast råkyckling, det kan uppstå problem. Ja, men det är lugnt. Vi grillar bara. Ja. Fan. Fast har du level 99 i cooking, eller? Nej, fan. Jo. I Rune Factory. Okej. Okay. Så, vad ska vi dra? Där borta ser det finnas en öken. Det är en öken. Ja, det är absolut. Är det en öken? Oh, reeds. Aj, shit. Vänta, behöver vi ens det? Fast det tar man ändå. Det är som någon sorts instinkt man går efter. Ja, typ här är med kol också. Fast man skulle ju bo inne i ett litet berg. Inne i en liten... Alltså... Ska vi bo i den här udden? Det är verkligen bara en liten udde. Ja, det är verkligen. Det är min ö. Ännu mer kycklingar. Fan, vi har ju mat för vintern, okay. Så vi kan gå i det, ja, nu. Medan du slaktar kycklingar på löpande band så ska jag kika lite mot solen. Solen syns inte längre. Gör den inte? Det innebär att den måste ha gått ner bakom... Bakom kulisserna? Bakom... Ja. Ja. Bakom... Ja, kulisserna. Shit, vad kycklingar. Ha, fan, de fan vill aldrig dö av. Marcus, här kan vi bo. Ni är ju berget här. Oh. Ja, fan, sen det var inte så jätte... Nej, men här finns ju en grotta, va? Oh, oj, shit. Ja, det är en grotta, men den är inte så fin. Den är faktiskt väldigt ful. Oj, jäklar. Genom ful grotta. Ja, den var väldigt ful. Rå, ful grotta. Rå. Kolla, här är så här vattenbugg, du vet. Ja, och det är en sluss. Ja, jag vet inte. Oj, kolla ner där. Det är järn allting där nere. Där nere. Vi borde behålla den här grottan. Ja. Just för järnets skull, tänker jag. Ja, oh, shit, det börjar bli natt nu.
Shit, okej, okay, då måste... Det är nästan... Vet du vad? Vi får gå ner här. Ska vi rinna ner vattnet? Ja, då kommer ju mobsen försvinna. Ja, exakt. Hej då. Vi tar på den sidan också, så ser det symmetriskt ut. Ja, så att det ser fint ut. Nu har vi ett vattenfall också. Ja, då kan vi komma upp. Absolut, det här är ju livsfarligt för fan. Det är så här typiskt. Två arbetslösa menar jag på att säga. Men två Minecraft-spelare som blodigt allvar och så... Ja, vi sitter bara och skrattar bort. Skrattar bort allvaret i situationen som vi har. Nej, nej, vad fan, det här är... Det har jag gjort tusen gånger förut. Jag är... Här är frågan om vi kanske borde bygga in en liten grotta i kanten av det här vattenfallet. Så kommer det mobs här så kommer de bara svepas förbi. Ja, exakt. In i någon mördarhörna. Ja, exakt. Så längst ner har vi att alla kan dö liksom. Mördarhörna. Mördarhörna. Ja, du tar järnet där. Okej, okay, ja. Vi borde egentligen bygga igen. Någonting säger att det kommer komma ett litet skelett snart. Ja, det känner jag på mig faktiskt. Ja, absolut. Mitt skelett känner på sig att det kommer ett skelett snart. Nej. De är polare. Nej. Oh, aj. Vi har ganska mycket järn nu. Hur mycket har du? Jag har 12. Mm, kom ner, jag har 3. Nu är vi ju dubbelt så många. Jag var en är. Ja. Fan vad svår matte. Okej. Okay, här, kom hit. Lägg ut en furnace. Ska vi inte gräva oss in i väggarna? Okej. Okay. Ska vi bara gräva oss in var som helst? Alltså vi kör där längst i hörnet. Det är ju minst chans att de kommer in där. Här inne? Ja, kör det som ett. Ska vi göra en liten dörr in här? Ja, exakt. Gud vad mysigt. Det kanske blir... Ja. Det kanske blir vårt framtida hem. Vad vet vi? Ja, så här kommer jag bo i framtiden. Ja, exakt. Så här, när jag ska få familj. Det här är ju fan vad jag har drömt om ända sedan jag var en liten... Påg. Prinsessa. Ända sedan du var en liten prinsessa. Ja, ända sedan jag var en liten prinsessa med... Med My Little Pony. Ja, oh, nej, det är fullt golv här. Ja, oh, gud, jag hatar sånt där. Oj, vi kanske inte ska gräva rakt ovanför oss egentligen. Men ja, nu är gjort som är gjort liksom. Nu kan vi det är dock i Nether som det är farligt att göra det. Och där rinner lavan så jävla fort. Jag tar den här workbenchen. Ja, du kan i framtiden så får vi gärna också ta bort det otroligt fula golvet vi har fått på köpet här. Ja, det hade varit bra. Ja. Okej, okay, så gräv ut ett hål där du vill ha en workbench. Ja, men det är ju alltid original. Man lägger alltid in den där. Okej, vi lägger in den där. Ska vi lägga in en ugn på andra sidan? Ja, eller ska vi lägga dem på det här viset i rad? Det kan vi göra. Det här blir ju old school stil. Ja. Så här gjorde man förut igen. Här, lägg in allt ditt järn. Okej. Lägg in allt du äger där, Marcus. Jag gjorde det. Nu grillar allt jag äger. Alla dina memoarer, allting. Jag tar bygg en dörr. Ja, gör det. 3 stycken. Ja. Ja. Det är säkerhetsdörr. Du kör trippel säkerhet. Det är helt bra dock. Gud ja. Inbrott kommer vi inte lida av. Frågan är om vi kanske till och med... Eller, nej, det är nog inte så farligt. Inte i den här situationen, men alltså, i hardcore så är det ju hard. Alltså det är ju svårighetsgrad. Ja, absolut. Vilket betyder att zombies kan slå ner dörrar. Kan de det? Yes, om de vill åt oss och de går till våran dörr, då kommer de till slut slå ner dörren. Okej, men då kan vi ju tillverka en liten järndörr inom tid. Men jag tror att det är ganska säkert här eftersom det är vattenfall och grejer. Jag tror inte de kommer hit. Nej, exakt. Jag tror inte de lyckas komma hit. Så jag tror det är ganska säkert med en dörr. Okej. Okay. Men ja, vi kan ju gräva ut stället lite grann. Ska vi expandera åt det hållet? Ska vi expandera åt det här hållet också? Ja, borde vi typ göra. Gud, här skulle man kunna få jättemysigt där. Ett litet kryp in mitt i ingenstans. Ja, absolut. Vi är båda arkitekter nu. Vi skiter i det här jävla målet. Och så tar vi... Planarkitekter. Båda är planarkitekter. Ja, jag har tagit... En planarkitekt håller inte bara ett enda rum. Det är därför det heter planarkitekter. Ja, men ge mig några dagar och sen har jag byggt upp ett helt samhälle där ute. Ja, gött. Om du börjar banka på dörren nu, då är det du som tar hand om ohyran. Ja, jo, det kan jag göra fan. Jag har lite ugn mat. Jag gör en workbench. Gör det. Varför skulle jag göra det? jag var för fokuserad på mitt arkitektur, vilket för att höra vad du sa tyvärr. Jag tänkte, vad fan ska du bygga en till? jag menar en kista. jag gör en till workbench. Helt utan.
Marcus, vi måste ha... Det är lugnt, va? Ja, men du kör fortfarande på den här körkortsprincipen. Om man har fler körkort så kör man dubbelt så bra. Exakt, så har jag fler workbenches så kan jag crafta dubbelt så snabbt. Ja, exakt. Eller dubbelt så bra om det nu gick olika bra. Ja. Ska jag, alltså du har gjort ett fönster, är det där pajen ska ligga liksom? Så den ska lukta liksom så här jättegott. Det är ingen paj riktigt. Vänta, bara... har du byggt ner där nu så att man inte... Okej, så att det inte kan stå en pilsnubbe och skjuta in i den. Ja, gud, det är klart inte kommer jag. Jag har tänkt på allt, Marcus. Du har tänkt på allt. Du kan utgå från att jag tänker alltid på allt. Okej, men då går jag och lägger då. Fixar du allt? Ja, jag fixar allting. Jag har till och med bakat en paj imorgon när du kommer upp. När jag kommer upp på morgonen. Då fan, ska det stå en paj redo i fönstret där? Okej, vad ska jag lägga den här? Jag tar läggaren precis vid fönstret här. Ja, vad är det för kista? Det där är bara en kista. Matlådan? Ja, det kan vi ju kalla den. Men det kommer ha allting i sig. Vi kan kalla det för matlådan, men maten den kommer ligga här. Och här kommer det stå stenlåda. Okej, så vi har 1000 järn, ja. Det vill säga 15. Och vi måste göra grejer. Jag tar och hugger med sån här, för att det är jättegott. Holy shit, jag dog inte ett enda liv. Nej, men det bara lät så. Jag trodde att livet skulle vara över där faktiskt. Ja, för oss båda. Marcus, du får göra knepet. Det här blev bara tyvärr ett avsnitt. Ja, tyvärr alltså. Jag vet att vi lovade mer. Ja, just det. Lägg där, ja. Och så hugger jag bort den här. Jag tror, fan, och nu kommer det. Åh, ja. Oh, yeah, bra. Du kan göra det här också. Det här är fan teamwork. Akta, Marcus. Jag är säkerhet här. Här har vi. Kolla. Oj, det är hela våra tak är fyllt av sånt. Okej, men det ordnar vi. Fast vi behöver inte, eller ska vi ha högre i tak tycker du? Nej, det behövs egentligen. Jag tycker om den här taksizen ganska jag bra. Med. Tycker den där är fin. Men jag ska bara hugga, åh, den där var bra. Nu kommer jag grilla en stack cobblestone för att vi har gott om cobblestone. För jag har huggit som en gris här ute. Då ska vi se, jag har också en fackla så jag kan också... Vänta, god fungerar det med en blomma, det gör inte det. Att, jag, nej. Det här knepet. Nej, inte en blomma tror jag. Jag tror inte ens du kan placera ut en blomma på sten. Kanske inte. Oh well. Very well. Very well. Very well. Fan, det här alltså är ju en kolgruva det här. Vi behöver en guldgruva. Ja, vet du. Då får vi... Vad är vi på för värde förresten? 54. Det är ganska bra. Vi har inte överdrivet långt ner till helvetet. Nej, exakt. Men jag är på att säga. Du har gjort 15 stycken ingots. Ska jag tillverka så mycket armor vi kan? Vi borde typ... Alltså pickaxe kommer vi också behöva till slut, men... Ja, jag tror armor dock är viktigast. Ja, det tror jag också. Så ska jag tillverka armor på det? Vad är viktigast att ha då? Jag tror det är armor. Jo, men alltså vilken del av armor? Bodyn är viktigast om vi kan göra 2. Den ger mest. Fasen, vi kan inte göra det. Kan vi inte göra 2 bodys? 8. Det krävs 8. Men vi kan göra en sån i alla fall. Och så... Ett par byxor kanske? Ett par byxor går... Ja, det räcker till det här. Okay. Stensaxpåse om vem som ska få vara. Okej. Okay. Okej, den som vinner får chestplaten. Okej. Okay. Okej, ska vi bara göra det på riktigt eller? Ja. Ja. Okay. Stensaxpåse. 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 Fan också. Yeah! Okej, okay. Marcus tog sten, jag tog sax. Okej. Okay. Sådär. Gimme. Ja, varsågod. Ja, kolla, nu är jag helt säker och du fan... Död, varför gör alltid vi samma nu? Kör stensaxpåse blir alltid samma flera gånger. För det är typ det man alltid gör. Det finns ju typ regler ett stensaxpåse. Och då är det så här, vad folk oftast gör som gör att man alltid kan vinna varenda. Om du inte gör det som folk oftast gör. Ja. Så. Sen har någon sett den videon och då funkar inte det på den personen. Just. Exakt. Kolla, vi kan se att du har 2,5 armor points. Ja. Jag har 3 armor points. Ja. Så egentligen var det nog mer värt att göra din... Nej, din ger en mindre... Nej, det var mer värt att göra min. För att min tog 8, din tog 7. Ja. Och du fick en halv mindre. Och jag tror proportionellt så är det nog mindre. Procentuellt va? Procentuellt, jag inte... Ja. Proportionellt. Det är det arkitektursnack här igen. Exakt. Fan också. Mm. Hey, har vi något jättefint... Någonting vi inte har som vi behöver. Fan, alltså Marcus, kan du tänka dig en liten fin bro över till andra sidan där vi kanske kan odla bröd? Jo, jag tänkte exakt hämta dirt om jag kan komma upp dit och göra lite säkert. Jag gör en liten, den här kommer inte bron se ut naturligtvis, men om jag så här, kolla, tänkte du får se emot om du vill, men en liten dörr in här där vi kanske har ett litet odelrum. Jo, exakt. Fan, så var mysigt. Jag kan, jag tar och hämtar dirt, fan.
Ja, gör det. Jag tar dock och lägger av mig jättemycket grejer här. Så om jag, om, ja det gör ingenting. Om jag dör så om jag dör, då så är du fan över. Så får du, man får inte tänka så. Nej. Så här, vi kanske dör. Nej, men det gör vi fan ingenting. Nej, det är så här, så här, egentligen är det skitsamma om jag har sak på mig. För om jag dör, då är det kört ändå. Ja, gud. Här, det är fullt, full risk. Åh, heter mig igen. Full risk. Jag ska dock göra ett svärd av sten. Mm. Oh, shit, jag hörde en zombie. Ja, du gjorde det. Jag gjorde det. Det är dag ute nu, vet du. Så. Är det dag ute nu? Yes. Oh yeah, okej, okay, men då gör jag en spad också. Absolut. Så ska jag gå och... Okej. Okay. Får jag gå, mamma? Jag kan inte svara på hennes vägnar. Åh, oh, nej, det regnar. Ja, det gör det. Då borde vi simma. Då borde vi fiska för att då får vi 50% snabbare fisk. Funkar det så? Ja. De har tänkt på det alltså. Ja. Så är det på riktigt också. Eller 50% är det så på riktigt? Ja, det är större chans att få fisk om det regnar. De tycker om regn, vet du, fiskarna. De börjar leka och hoppa och studsa. Och... Här är ett jättefint ställe bara. Jättemysigt uppe. Och så bestämde vi oss för att bo under jorden. Ja. Jag gräver ut ett litet rum här. Ja. Rummet är inte det finaste, men jag hoppas du kan förlåta mig. Ja. Om du så gärna vill det så. Oj, nu hör jag en zombie nära. Nu är det fan, ta fram svärdet här. Nu är det ta fram svärdet och svärdet i stenarna på G. Okej. Okay. Okay. Det är jättemysigt här uppe bara. Du borde komma upp, det regnar skitgött och man känner liksom att jazzmusiken är på topp. Liksom. Och jäklar, två flugor i en smäll fick jag verkligen där, kan man säga. Vänta, jag kommer upp. Jag måste se vad det är som är så otroligt mysigt där. På ovan. Ja, kom in i den här lilla grotta jag byggt här. Och jäklar vad det regnar. Oj! Man kan stå här i det här lilla krypinnet liksom bara kolla ut så här, så bara regnar det där ute. Man hör zombieljud och man hör döden där ute. Liksom. Man hör att dödens vingar slår upp hela tiden och tar oskyldiga små spelare. Man känner liksom hur naturen tar sin gång här. Ja, gud. Nu har jag ganska mycket sånt här, så jag tänker hoppa ner. Men jag är rädd att det är en zombie uppe. Men det är det faktiskt. Men han står under ett träd och är livrädd för att visa sig. Annars blir han okay. Upp ju. Jag hoppar ner då. Ja. Han går inte ner, nej. Okej, okay, så jag hoppar över hit och börjar... Åh, det var till och med lite dirt här. Ja, absolut, naturligtvis. Då tycker jag att vi tar bara och kör rakt på sak här. Rakt på sak. Så här tänker jag sätta dirt. Ja. Och så tänker jag sätta dirt på andra sidan. Och så sätter vi vatten i mitten och slabs ovanför det. Ja, exakt. Och jag kommer göra rummet ett steg bredare också. Det är bra. Mm, det är bra. Men det gäller att ha space. Det gäller att ha en plan. Ja, Jag slår huvudet igen, men du är ingenting. Fan, jag är invincible! Ja. Jag har fått sån där jäkla skit i huvudet 2 gånger. Jag knäckt nacken 3 gånger och brutit mina ben 14 gånger. Ja, och ändå har ingenting hänt. Jag har brutit mina armar 3 gånger, en gång på varje arm. 3 gånger har du brutit dem, men du har brutit dem en gång på varje arm. Då har du brutit 2 gånger. Vad är det med jävla hokus pokus? Nej. Hokus pokus. Det som är bra är att vi behöver bara... Oh, vi kan köra hela vägen, fan, varför inte? Ja. Lika bra utnyttja spacet vi har här liksom. Uh-huh. För att hyran kommer inte bli billigare ändå. Så. Nej, jag vet, men ohyran kommer ändå komma. Vad vi bara fan vill göra. Hyran kommer bara inte bli billigare med ohyran. Ja, ohyran, den jävla. Den jäveln. En kista i fönstret såhär, ska det vara mat där? Ja, visst, det kan det väl heta, men det kommer inte vara mat där. Okej, okay, men nu är det dags att avsluta. Så, tack så mycket för att ni kollat. Tack så mycket till Danne som vi var med. Och om ni har lust att se ännu mer av det här så har Danne också en serie med singleplayer på det här på sin kanal som jag kommer länka i beskrivningen också. Så ni får gärna kolla in också. Förutom det så tack så mycket för att ni har kollat och vi hörs nästa gång i nästa del. Ha det så bra. Hej då. Hej då.